Kan vi bara röra oss inåt tills vi får något läge, eller? Det är en här på sidan. Jag sänkte den här. Han var på väg in. Skadad av något. Ja, det var han jag såg. Det var en som blev sänkt av, det var en som blev sänkt av spindeln. De är en dålig mine här. Ja, ja, okej. Okay. Jag camper här då, om ni... Så, nice. Nej, det är en spelare kvar, tror jag. Ja, han sköt! Man sitter precis på fönstret framför mig! Där jag dog. Han sitter still. Han är inte vänster där, eller... Är du döden? Sköt vi samtidigt?